absolut värsta med hotell och att poola är väl detta. Ni som gör så här borde inte få vara på hotell. Hemskt är det. Fy skäms. Man får inte paxa. Man tar det man får när man kommer fram. Precis, precis. Jag hatar sådana människor. Vad är det för sorts människor liksom? Nej, inte okej. Kolla alla de där också. Som är tagna. Längst fram. Jaja. Vi skulle sluta vara bittra. Och börja sola. Vi fick ju i alla fall en solstol. Nu är det dags för oss. Med lite aktiviteter. Vi ska hyra... Vad heter det nu? Stand up paddleboard. Till mig och mamma ska ha en liten kajak. Och så ska vi bli bruna. Och ha lite kul. Eller? Så det är planen nu. Jag kommer switcha till GoPro och kommer lämna allting här. Så att inget ramlar i havet. Hehe. Okej, puss hej. Exakt, nu orkar vi inte mer. Man vill klart i det sista man gör. För lite vågor som man egentligen hade behövt. Kör du på mig nu igen. Nu blir jag blöt. Ja. Men jag blir inte uppäten av en haj. Det gillar jag. Ja, jag med. Att du inte blöt. Är vi tillbaka? Där vi började. Då har vi dry up lite. Exakt. Ja, då är vi tillbaka. Det var jävligt härligt. Förutom på slutet. Ja. Vi hade ju hyrde bara kajaken en timme, men det var minst en timme och en och en halv timme. Det var lite fel. Jag trodde vi skulle... Nej, nej, nej. Inte detta hållet. I sjukaste stormen kör vi. Och sen tillbaka. Måste vi vända om. Inte dead end. Ja. Ja. Och då var det fortfarande inte heller helt accepting över att du skulle ut. Nej, nej, nej. Det ska vi inte. Och ja, det var jätte mycket vind. Ja. Först ja. Var det medvind och sen blev det sjuka som var ute på havet helt plötsligt. Och sen ja, är vi här nu. Och en minut innan vi inte en minut, fem minuter. Ja. Innan vi kommer tillbaka tror inte jag bara helt plötsligt ramlar av och skriker nej. Och sen så är det så där lyxhus så sitter mamma och sin lilla dotter. Precis, två meter innan. Ja. Men alltså bredvid mig. Ja. Och så går jag bara skrattar av det lite. Fick en kallsup också, men det är okej. Så jag blev blöt. Men det kanske man ska bli. Du ramlade inte i alla fall. Nej, jag gjorde inte. Där måste du, nu vet jag att jag kan paddla kajak. Perfekt. Och jag vet att jag kan stand up paddleboard. Typ. Så nu blir det mer sådana grejer. Ja, more to come. Ändå. Nu har vi paddleboarden och duschat och gjort redo oss. Och nu ska vi äta middag. Och jag är fett sugen på pasta, så jag har hittat ett litet italienskt ställe som är fullbokat. Men vi ska prova gå dit ändå. Och se om vi får någon pasta eller inte. Kolla, här är vårt badrum. Mm, det är fullsmockat. Det är fullsmockat, ja. Perfekt. Det var en liten pyjamas intryck i min. Den här är suverän. Eller hur gör man? Balme. Lite så. Lite så. Vad är det som låter? Good pouring day. Perfect. Thank you. Gud vad lite man fick. Ja, 15 centiliter. Okej, skål! Skål! Vi är de enda här inne. Med tre sådana som håller på och gör drinkar. Vi säger det högt.
försöka. Det är lite kallt. Men det är väl gott att det är kallt, eller? Smakar mer. Jag hade ju inte velat ha varmt vin. Men det smakar mer när... Blir du någon så här vindrickare? Vinkännare. Jag tror jag ska ta en liten white wine, en mushroom chili grej. Mamma vet inte än vad hon ska ta. Nej, nu blev det lite svårt. Och vi tar nu din pastorna. Fazzoletti. Fast, vad heter det? Vi återkommer när vi är färdiga. Med betyg. Två nya glas vin och betyg kommer sen. Yes. Gott eller? Supergott. Ja. Skål på den. Ska jag berätta hur god efterrätt var? Ja. Den fick 7 koalor. Min efterrätt fick 10 av 10 koalor. Oj jävlar du. Ja, riktigt jävla gott. Min fick ju 7 av 5. Ja, då är det ännu bättre. Jättegoda maräng. Okej, jag behöver kollega mig. Jag är så jävla trött. Vad är klockan? Klockan är 6:30. 6:30, jag är redo. Det är så jävla roligt med dig, Katrin. Berätta inte mina hemligheter, mamma. Nej.